Att leva eller inte, det är frågan. Ja, är det finare att själen lider i våldsamt ödes hårda slag och knivar? Eller ska vi ta strid mot hav av ångest och äntligen då få ett slut? Att dö. Att sova. Aldrig mer. Och i den sömnen få slut på hugg i hjärtat och all skit vårt kött har fått i arv. Det är ett slut man uppriktigt kan hoppas på. Att dö. Att sova. Kanske drömma. Det skaver. För i dödens sömn, vad drömmer vi väl då när vi har blivit av med kroppens oro? Ja, nu vi tvekar. Den respekten, den gör så vi lever länge trots vår plåga. För vem kan tåla tidens hugg och hån, förtryckets våld och populistens lögn och hånad kärlekssmärta? Och lagens tröghet, korrupta myndigheter och förakt som upplyst kunskap tvingas ta emot när man istället själv då kunde ge sin nådastöt med kniv. Vem gick och släpade i svett och möda under livets ok om vi inte kände rädsla inför döden? Det oupptäckta landet från vars gräns man inte återvänder skrämmer viljan. Så att vi hellre lider kända kval än fly till andra som vi inte känner. Vårt samvete gör oss så ynkliga. Så går beslutsamhetens friska hy i eftertänksamhetens sjuka blekhet över. Och det vi förut gjort med kraft och kärna, det drivs av sådana tankar ur sin bana och mister namnet handling.